Nu lanserar vi tel 2 Kompis med fria sms. Det är ett nytt abonnemang med abonnemangets alla fördelar. Den enda skillnaden nu är också att du får 3000 fria sms per månad. Vi på tel 2 bryr oss om våra kunder och vill passa på att ta vårt ansvar. Den här produkten kan vi helt enkelt inte släppa ut på marknaden utan att förebygga risken för sms-tumme. Vi har letat runt i världen och vi tror att vi har hittat en bra lösning på det här. Det är en metod som kom från USA som heter TEDs Training Camp for Thumbs. Den här metoden kommer att hjälpa dig att träna upp din tumme i fyra enkla steg. Kom kommer att träna upp din smidighet, din styrka och din snabbhet. Lycka till!